Hej, jag heter Emily Tingström och jobbar på Grindstolpens begravningsbyrå här i Uppsala. Vi är en fullservicebyrå så att du kan få hjälp med allting du behöver i samband med dödsfall och begravning. Vi tycker att det är väldigt viktigt med personligt och varmt bemötande och inte göra den här situationen värre än den är. Man känner sig ofta ganska vilsen och bortkommen i de här lägena. Och då vill vi stötta och hjälpa till så att vi kan lösa det här på ett så fint och bra sätt som möjligt. Här är det fritt från stela kostymer, utan vi försöker skapa en varm atmosfär. Här möter vi sorgen tillsammans på samma nivå. Vi ger dig möjlighet till ett kärleksfullt avsked.